Jag var här första gången förra veckan och när jag satte mig i bilen och åkte hem hade jag ett leende på läpparna hela vägen hem. Så det, ja, det är roligt. Det är ju både kondition och styrka, så det är ju explosivt och intensivt hela tiden. Jag tycker jättebra att man inte är bunden. Man behöver inte känna att man måste åka på en träning, utan man kan åka hit om man känner att nu passar det jättebra, då kan jag åka och träna. Man går ju hit som sagt för att man vill helt enkelt.